Vänta efter nästa helg, då kommer jag åt det. Vänta! Ah, nu! Man var bara tvungen att trycka på den där fula jävla kamerakuken. Så säger trycker jag nu så bara. Sweet. Jag vet inte om jag filmar nu. Ja, vi skulle filma. Ja, det är röd prick. Men hur får jag den att sluta då? Nu trycker jag där igen. Nej, men jag måste... Nu autofokuserar han eller någonting. Jo, ja, men det... Vad?